Maria Arnholm, statsråd med ansvar för folkbildningsfrågor. Hur kommer det sig att ni lägger fram en folkbildningsproposition nu? Folkbildningen är en viktig del av det svenska utbildningsväsendet. En viktig del för att många människor får både en andra och en tredje chans. Vi hade en folkbildningsutredning som ganska nyligen presenterade ett antal idéer. Då är det viktigt att behandla dem och att regeringen och riksdagen då och då talar om hur mycket de uppskattar och vad de förväntar sig av folkbildningen. Vad kommer propositionen att innehålla? Det håller vi fortfarande på att diskutera. Idag är jag på en hearing här på Folkbildningsrådet och träffar aktörerna för att lyssna och känna in och diskutera. Men tankarna går att vi ska ha ett särskilt mål för folkbildningspolitiken. Det har vi inte haft förut. Att vi ska gå igenom syftena som riksdagen ställer sig bakom. Att vi ska ta bort de verksamhetsområden som har styrt statsbidraget förut. Och sen att vi ska införa ett nytt utvärderingssystem. Det är så tankarna går. Varför är folkbildningen så viktig? Folkbildningen skapar mötesplatser där individer kan träffas för att kunna komma igen, för att kunna utvecklas, för att komma vidare. Det är en väldigt viktig del av det svenska samhället, av vår demokrati och art, vår utbildningsväsende. Vad tar du med dig från dagens hearing då här på Folkbildningsrådet? Det är fantastiskt att ha dialog när man håller på med politik, men att också ha dialog och samtal med de som politiken berör. Folkbildningsaktörer är också väldigt vana vid att samtala och ge synpunkter och att lyssna på andra. Så att det har varit ett väldigt spänstigt och givande samtal. Jag känner på mig att propositionen kommer bli ännu bättre efter den här hearingen. Tack.